Tjena allihopa! Välkomna till Stugans helgenomgång, Europatipsgenomgång så vi kallar det. Det är ju jackpot nu på Europatipset, 3,5 miljoner. Och med mig har jag Sargon, giganten, Ruya. Hur, hur är läget? Jo, det är bara bra alltså. Mycket spännande här. Vi har en otroligt fin helg att se fram emot, som du nämnde där. 3,5 miljoner jackpot på Europatipset. Och sen otroligt fina travlopp också. Mm. Den här Elitloppshelgen. Mm. Mm. Precis. Mm. Vi kommer att köra i stugan en spellördag imorgon. Det kan vi säga direkt att det kommer att bli spellördag mellan 14... Ungefär. Till natten. Så att vi kör, ja, kör Europatipset, börjar 15.30. Så vi kommer att köra lite, göra lite andelssystem tillsammans, gå igenom matcherna. Eh, snacka lite gott eh, och eh, njuta av Europa Europatipset och då samtidigt jobba travet eh, tidigt. Och sen så kommer vi faktiskt ha vårt egen, en egen turnering. Eh, Pokerturnering som börjar klockan 18.00 efter att... Eh, eh, så jobbar vi in travet samtidigt, resten av travet och spelar lite poker. Eh, så att... Eh, Join oss imorgon på spe, spellördag igen då. Det är comeback av spellördag, vilken grej! Ja, och, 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 och det är väl inte bara comeback, utan det känns väl som att helgerna nu börjar sätta sig igen. Va? Att, det, att det liksom mer och mer drar nu åt att det blir mer eh, sport och fotboll eh, på helgerna framöver. Ja, nej men precis. Det är, ju, det är ju så att eh, det kommer beslut nu om att de kommer tillåta sport i Sverige från 14 juni. Och mm, Premier League var väl, vilket datum var det? Det var 18? Ja, något, något 18. senare, ja, precis. Jag kommer men det skulle sätta igång då, preliminärt då. Så att, aj eh, det, det blir, det blir ingen semester i juli, gubben. Nej, bara det blir det att... inte. Det blir det inte, utan eh, jo, okay. det blir annorlunda, En annorlunda sommar det blir det ju, men, men ja. den kan bli riktigt rolig, alltså efter allt det här som har skett ja. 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 liksom. Eh. Ja. ja. Men eh, vi hoppar på den här Europatipskupongen, va? Mm, jag tycker det. Um... Uh, verkligen. Okay. Och ja. går lite. vi går igenom lite matcherna helt enkelt snabbt. Vi kör lite... Ja, vi, vi Stryktidspodden brukar ju vara lite längre. Det här är utan, utan poddformat. Vi kör lite video, lite improviserat och lite snabbare lite li, äh, går vi igenom matcherna kanske. Uh, så kommer vi... Vi har ju snackat om att vi kommer börja... Uh, frågan om, om det var nästa vecka vi siktar på att starta Stryktidspodden. Uh, mm. Och så kommer det lite andra överraskningar. Vi kommer köra lite mer fokus på Europatipset förhoppningsvis också. Så att, eh, vi, vi testar det här och sen får vi se om ni gillar det. Så vi får vi se om det är något format vi kan köra med eh, senare också. Eh, kom gärna med feedback vad ni tycker om eh, det här formatet snacka om. Med lite, med lite video, etc, etc. Eh, och eh, vad... Änt äntligen får man säga, det här klassiska, det är en 12-rättes kupong Ja. <laughs> Precis, precis. <laughs> Bayern minus 3 är den asiatiska linen alltså. Minus 3 ja. på Bayern och de, de är 92 procent. Det är nästan en bra spik på Bayern. Ja, precis. Och, och, och det, är, det är väl verkligen så att det är en 12-rätterskupong? Eller finns det någon, någon, som helst... Nej. Nej, jag vet, jag, tror, jag tror att det, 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 Även om det är... Om man ser lite strategimässigt överlag så, Europatipset har ju lite mindre pengar i potten än Stryktipset. Vilket betyder att, att man, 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 ska, man kan chansa lite mer på Stryktipset helt enkelt. För att ja, precis, det, där blir du ensam det. vinnare på Stryktipset, då får du 10 miljoner, Här får du 3,5 miljoner. Så att du kan ju ha liksom lite högre risk på Stryktipssystemen generellt sett. Och, och en sån här match, när det är till och med är bra spik på Bayern det, jag är svårt att se att man ska hålla på slösa pengar här. Det, det, är, det, det, det jag kan säga bara är ju att sedan uppstarten, då, de går ju in här på fjärde omgången sedan mm. uppstarten och, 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 och Düsseldorf har dock inte förlorat någon match. De har mm. två mm. kryss och en seger nu senast mot Schalke. Mm. Och det är ju lite roligt, men, men det är klart att man ska nog inte spekulera för mycket. kanske, Jag, jag vet inte. Alltså jag inte. jag har ju svårt för de här 90% plus på en kupong. Liksom. Jag gillar ju inte liksom, jag försöker hitta ett utrymme och mm, mm, och och, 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 och kryss två här. Man ser 6% och 2%. Ja. Men, men det är väl så att det är en 12 tolvrätterskupong. Mm, ja, men det känns lite så att eh, mm. de har det, Han har väl slagit rekord nu, han Flick. Eh, i i start, alltså den som har flest poäng i starten av alla tränare i Bayern inom tiderna. Eh, har haft bästa rekorden liksom. Sen är de ju... Det, det, då, nu har de en större skillnad mellan toppen och botten i, i de flesta ligor, så att det, det är en del sådana rekord som, som slås, liksom. men, men, men ändå, det går bra för dem. Eh, så är det. Så att, eh, och senast så var det ju en rätt så jämn match mot Bayern. eller mot... Eh, Dortmund, men de lyckades... Ja, jag tyckte att matchen inte... kom upp i de förväntningarna man hade hoppats, vilket kanske är förväntat liksom, Men mm. det var två lag som liksom inte riktigt... Det var ju ett slumpmässigt mål som avgjorde. Mm. Från Kimmich där, men... men... Det känns inte som, Det känns ibland som att det här med det här utan publik, det, det, det ballar liksom inte ut på samma sätt, det blir inte de här, den här energimatcherna i de här nej, superstora nej, nej, precis, matcherna. Precis, det här är det klassiker precis. liksom, och det ser ut som en, det ser ut som liksom vi drar ihop, vi skulle dra ihop ett gäng på baksidan här i, i liksom, mm. i energi ungefär. Det, det är klart att det inte, det, det, det stämmer inte men... Eh, det är en väldigt stor skillnad, det är mycket tråkigare att kolla på eh, det är kul att vi har fotbollen tillbaka men... Ja, samtidigt som vi har fotbollen tillbaka är ju bättre mm. än att vi har suttit och inte haft någonting liksom. det, är ändå, det är ändå roligt liksom, att det är Absolut. igång igen på något sätt. Ja, och just att man, vi, vi kan spela i Europatipset, det är ju också helt... helt ja, ja precis. Eh, precis. Sen så, eh, en grej som vi också ska ta upp det är ju att i början här på, på Bundesliga, då har ju det visat sig att eh, det är oerhört viktigt med publiken för hemmalagets eh, Statistiken eh, mellan hemmalag och bortalag har varit sådär oerhört annorlunda mot tidigare. Eh, nu är det kort, det har inte gått så många omgångar så att vi, jag, ty jag, ty jag tycker att man ska inte dra för stora växlar utav Men hemmaplatsfördelen har ju i princip varit utraderad. Den har ju varit extremt mycket mindre liksom än, än, än vad den har varit tidigare. Eh, och det är ju det är superintressant så att, så att eh, mm. det kan ju vara läge att man eh, Eh, gå lite på tvåorna. Eh, om det här kommer att hålla i sig. Det tycker jag man ser lite också. Alltså på odds och sträckfördelningar att liksom mm. den... Eh, tar du till exempel match nummer tre, Schalke-Bremen. Mm. Så ser man att det är en rak nollboll nästan liksom. Mm. Alltså. Mm. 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 Eh, Nej, de anpassar sig oddsen också självklart liksom. Så är det ju, så är det eh, Men samtidigt eh, Düsseldorf, trots hemma borta, 2 procent. Vi skippar den. Ja. Eh, <coughs> Match nummer två då, Hertha mot Augsburg. Hertha Berlin mot Augsburg, och då, då vill jag liksom se här, det kan vara... Det här, det här är sånt här jag gillar, för här tror jag att vi har ett bra spel på Hertha alltså. mm. eh, De har alltså inlett, eh, efter uppehållet, riktigt bra här. Eh, mycket övertygande med att, att slå Hoffenheim borta med 3-0 och sen Union Berlin 4-0 och uh, mot uh, Leipzig här nu, 2–2, uh, där du rök på 13 rätt. Mm. Bland annat. Uh, mm. och, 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 och det är ju så att de också har fått in, bland annat, den här... Uh, och de var jämna med Leipzig i den matchen. Ja, det, jag, det. Jag, det tycker, uh, jag, det tycker uh, jag. Det tycker Och då jag. var det liksom minus en och en halv lina där, så att... Ja. Liksom, uh, det var ingen bra spik utav mig så här efterhand. Uh, jag fick ju... Jag fick alltså... Jag, jag levde... Hade jag satt Leipzig slash Köln sista dagen där, då hade jag nog kanske blivit ensam på 13 ja, på, vår andel, på vårt andelssystem i stugan. Eh, men eh, brände bägge och fick väl tillbaka, och fick väl 20.000 tillbaka eller någonting, men, men... Och det, gav, det var ju fyra vinnare bara på 12, så jag hade, jag hade kunnat få 12 i alla fall och fått liksom ja, ett par, ett par ja, hundra lax istället. Det var faktiskt jävligt spännande att sitta där och sen så fick vi en... Sen straff emot oss i 2-2 som, som Hertha fick in då. Så att annars hade det varit 12 val men, men ja, så funkar det Så funkar bollen. Jo, eh, men Hertha här i alla fall. Eh, även även streckmässigt, odds oddsmässigt känns det som att eh, man ska lämna ettan singel så länge. Mm. Jag tror att det är en, en bra spik här alltså. mm. Ja, vi kör på den. Och sen så, vi eh, kollar på Schalke, Bremen. Du gick in lite på den, att, att även den kanske skulle kunna vara en etta rent tidigare liksom. Men, men här öppnas upp lite för att, med tanke på publik... Eh, ja, och chalke, här, chalke är inte bra nej, nu. inte bra Nej, nej, precis. Precis. Det är en riktig kris de har här nu. Eh, och samtidigt som Bremen då som bottenlag någonstans har eh, plockat en del på pinnar här i De gjorde en bra match borta, eller hemma mot Gladbach nu, 0-0, och vann. Mm bortom mot Freiburg så de har ju fyra pinnar på de två senaste. Och är indragna, det är ju liksom, för dem är det ju definitivt varje match är en final. Mm. så att, Alltså det är ju hur jäv man vill vara liksom. Mm. Det är intressant, det blir, det blir många sådär, kryssen blir ofta inte jätte, jättebra sträck liksom i i, många, många, många tar med krysset, men i Tyskland, i, i många matcher så är det... Det blir lite fler mål i Tyskland. Ja, i, i, I många matcher, det, det är liksom 3,5-lina, 3-lina, 3,5 lina, 3, 3, yeah. 3, lina. Yeah. Uh, Och... Uh, så att det är lite sådär gubb... Uh, det sjuka är att, <laughs> när säger jag det, det vart ingen vinnare, Dybban för en vecka sedan. Han, han, det vart ingen vinnare, och, och Dybban åkte på en gubbgardering i 94-20 så att vi kanske ska hålla tyst om gubbgarderingarna? Ja precis, precis. Nej men jag fattar ju tanken alltså. Det är ju rätt, det är ju tre och en halv linje på överunder och, mm. och och då är det mindre chans till att matcherna slutar gjort liksom. Mm. Precis. Så att man ska nog ändå inte helt döma ut gubbarna. Nej, precis. Äh, äh, och... äh, men här, här får man, jag tycker väl ändå att det här, det, det är klart att det inte är roligt att hela en sån här, eh, när, det är, när procenten är fördelade lika. Utan här, här menar jag att man kan kanske vara järv och göra någonting om man vill dra åt ett håll, alltså. eh, kryss två av breven till exempel. Men, men, men som utgång blir, får det bli hel för min del här mm. nu. Alltså. Ja. Eh, och då har vi Wolfsburg 60 mot Frankfurt, Så står vi två gånger pengarna för Wolfsburg. Ja, och Frankfurt har jag sett en, en hel del, de är väldigt ojämna, alltså hög högsta nivå men otroligt dåliga alltså när... när alltså men här, ska, det, det, här ska man väl ha, alltså, det, det har blivit massor med mål i deras matcher också i Frankfurt. Ja, ja, ja. Helt, här måste helt, man ha tvåan äh... i alla fall, Minst, jag, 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 jag säger att man, man kanske bara ska hela den här mm. också, för att, men, men det är nästan så att tvåan är bästa sträcket, man började för att 15%, 3.65 i odds. Äh, det kan verkligen vara, det kan vara ful fulspik till det här. liksom. Ja, alltså. Även om de har förlorat matchen den matchen här... matchen nu på slutet, så, så, så som du säger, de är ojämna, och, men, men, ja. ja. men många blir lurade nog, tror jag, av Wolfsburgs senaste prestation. De, de slog Leverkusen borta med 4-1, så, så att jag Precis. tror många kommer att liksom... Uh, och det är klart att det, det är ett lag i form efter en sån uh, uppvisning. Uh, det tar de ju med sig såklart, men, men rent sträckmässigt tror jag att det är en mycket, mycket jämnare match än vad, vad... Exakt. vad oddsen och strecken säger här. Mm. Mainz-Hoffenheim? Eh, ja, våran eh, Quaison i Mainz eh, spelade oavgjort nu senast mot våran andra svensk, Sebastian Andersson. Eh, inte mycket att säga här egentligen mer än att liksom de här lite sämre lagen. Hoffenheim har ju varit bra under ett par år, men har inte alls samma. Förlorade tränaren och en del bra spelare. Mm, mm. Eh, och Mainz är ju också väldigt eh, ojämna, så att säga. Och, nej, jag, har väldigt, jag har svårt för att liksom sätta ett bra streck i den här matchen. Jag, jag, mm, mm, mm. Det, det, jag utgår från hela. Så det, det är ju det utmaningen ligger liksom, ju att hitta de här spikarna, de bra spikarna liksom. Mm. Jag är lite smygsugen på Hoffenheim. De imponerade väl senast där med... Mm. Eh, de fick dock, dock rött kort va? Eh, också till slut eh, mot Köln så att... Eh, man mm. börjar, börjar med en tvåa här men sen kanske... Ja, vi fyller väl på den också kanske. Eh, och sen har vi de här Union Berlin som... Eh, Möter Gladbach borta. Ja, och eh, har egentligen eh, gjort en bra säsong som nykomlingar och, och, och har väl inte riktigt 100% säkrat kontraktet än, men, men de är inte långt ifrån. Mm. Eh, så det, det får man göra dem kred för. Och, och, men sen är vi ju här nu med sådana här hårt sträckade liksom 70-75 procent. Alltså det, det, spika Gladbach, jag har svårt för det här, även om det är troligt att de har goda chanser att vinna så kommer jag liksom gardera en sån här match. Alltså det... Mm. Ja, men det, här, det här är lite nyckeln till... Alltså för att vi vet, vi vet att Bayern vinner troligtvis, då, liksom, eller de vinner. Eh, och eh, nyckeln till det här, eh, utdelning, att vi ska få lite utdelning här om vi spelar lite större system, det är ju att, att eh, vi jobbar bort någon av de andra större favoriterna och det är ju Gladbach, Dortmund. Eh, Hamburg då, som är något tre största i övrigt. Och någon av de tre får man ju, måste vi ju göra bort liksom, helst kanske två av dem. Här, ja. Det här känns ju som att det är ett ganska bra läge, det är inte så att, det är inte så att Gladbach har, har varit övertygat jättemycket heller efter uppehållet så att, eh, mm. bra läge att gardera 71% i alla fall tycker jag liksom. eh, eh. Sen kommer det ju en match till direkt under här nu. Mm. Eh, som, som jag också vill liksom gå emot. Ja, jag tycker precis. ändå, Paderborn hemma, Eh, absolut, Dortmund är ett roligt lag, underhållande lag, men, men är det någon gång de gör bort sig så är det mot de här lagen ofta. De, de, eh, Hålan är borta också tror jag nu, han utgick ju skadad i, i senaste matchen. Mm. Eh, och Paderborn är alltså tajta som satan. Alltså, de, de har 0-0, 1-1, 0-0. Alltså, de vägrar förlora matcher, de mm. ligger. Mm. Mer eller mindre klara för att åka ut då, visserligen, men, men, men mm. man ska nog inte... De är nog taggade i en sån här match alltså. Och Dortmund är ju bra, men... Men frågan är liksom, de, jag tycker de kanske har fått lite bättre resultat också. Nu frågar de mig fel mot, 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 mot Bayern senast mm. men... Eh, 82% måste man ju bara, det är en jättefint, den, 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 ja, den ska man bara jobba bort. Liksom. Ja, ja, visst, visst. Jag tycker liksom att även oddsmässigt, att alltså ska stå 1, 32 här, liksom, det ska man undvika till alla pris. Liksom. Mm. Eh, inte spela den på liksom. eh, Sen kom vi in i lite andra Andra ligor och lite, lite dansk fotboll här också. Es ja, lite dansk och tysk Bundesliga 2. Ja. Och, och vi tar väl någon snabb genomgång på de här. Ja, vi, vi tar om du har, om du har vissa eh, som du tycker är lite, lite mer intressanta. Ja, liksom. men här, här, här hittar vi återigen en sån här. Ja, ja. Alltså jag, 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 jag tycker väl ändå att när man ser Ålborg två gånger sträckad 47 procent, så någonstans tycker jag det kan vara på, på en svår kupong liksom där man ändå jagar de stora pengarna. Mm. Så, så kan Ålborg vara ett bra drag. Mm. Det gäller att liksom, det är många som ser den också. Att den, ja den känns precis, fin, liksom. det heter att hitta, jag är Men, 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 men vi, vi kan utgå därifrån och, och, och ta den. Däremot så, är, om, om man snackar siren, om man snackar den värsta sirenen på kupongen, det är ju match nummer 9. Men frågan är om, om man liksom... Eh, den, den, den kommer ju alla sena system som är stora spika. Störtar kommer spikas av alla eh, som... Ja. som ja. Som, som gör... De, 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 när det är 58% på det här sättet liksom, så, så jag, jag säger ju här att här, vänta, kolla vad det landar på. Går det upp mm. jättemycket i slutet, kanske att man bara lägger in ett kryss eller något liknande. Eh, jag tycker inte, jag tror inte att man ska underskatta det här, liksom. Eh, att skulle låtsas gå upp lite på ett surt på slutet här, gå upp till mot 1,40-1,50 och och, och och procenten samtidigt går upp. Det, då, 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 då får man bort... Eh, är det så att de SturtCart inte vinner, då får man bort alla, all, varenda stort system i hela katalogen. Yeah. Samtidigt som att det är ju en jäkligt fin, ett jäkligt fint sätt att få, få, få bort massor, massor, massor mindre system också, eller de som spelar lite mer... Ja, lite mindre... Eh, ja, analytiskt kanske, eh, procentuellt och så vidare. Då får man ju bort om man, om man spikar SturtCart då. Men... Mm. Ja den är intressant att följa upp alltså. det måste man göra såklart. Men alltså, den, den var, absolut den var, en utgångstvåa. Den var jättemärklig alltså, en 36 och 57 procent. Ja den är, den är för bra liksom. den, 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 Ja den, precis, precis. Alla ser den och så säger man wow liksom. Och det är svårt att inte spika den, när det, när det ser ut så. Men om man tänker efter lite till, kolla, lämna in igen, kolla hur de sista sträcken kommer. Och kolla absolut. hur oddsen går i den här matchen. För att inte göra samma system som... som, som som alla eh, smarta inom har-öron eh, spelare gör. Eh, Hamburg mot Wéhen! Här har vi liksom 75% ha. på 140 liksom sig istället då, liksom. Eh, så att, liksom. Ja. Uh, hamburg vi ja precis. Nej, nah, men här, här alltså man... Som du sa tidigare att man, man, uh, man ska nog inte heller gå emot alla de här. Uh, man tittar på tabellen här också. Hamburg är ju med i den absoluta uh, mm. toppstriden om att gå upp till Bundesliga och möter mm. ett Wiehen uh, som är näst sist. Uh, mm. uh, även om det är utan publik så... So so Just på Europa-tipset har jag märkt, liksom, det är ju flera nu, på, de senaste kupongerna har ju liksom Bayern vunnit sina matcher och även Dortmund ändå på första bra, kupongen. Ja, och ändå gett otroligt bra pengar. Alltså det, så så att jag tror att Hamburg får man nog lämna singeln där. Men det, det är mycket det också att, att liksom, det har varit rejäla skrällar i, i, det här med... Alltså, ja, i övriga matcher ja, men, men liksom bortaplan, det har inte varit så mycket plans eller hemmaplansförvirrelser, det, så så det blir mycket två kanske inte så jättemycket... Alltså, det, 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 nej, det har varit häftigt har varit det, jag, jag gillar dem, dem, dem och vi har varit med och nosat där! 12 11 11, 11 12 11, 12 eh, eh, Så att det är dags, det är dags att ta den här jackpotten nu. Precis. Eh, sen har vi en match jag har noll koll på, eh, och Heidenheim mot Erzbirge. Eh, vad säger vi om det? Ja, det är också så det är inte så att vi har järnkoll på de här alltså. Nej. Men eh, då har vi då Heidenheim, eh, som också, precis som Hamburg då, mm. hemmaplan och eh, krigar om en Mm. Men, men möter ett lag som ligger strax under, så det är en jämnare match. Men, men det är klart, ser man nu, just nu, där ska man också följa oddsen lite och se vad som händer sista timmen där. Mm. För, för just nu så känns det ju som det kan vara en bra spiketta. Ja, precis. Ja, man, och det man, är, det man, är intressant, precis. för det kan komma reaktion där, vet du. Den kan bli ännu mer stenklar. Mm. Eller möjligtvis åt andra hållet. Alltså, då, då får man ju liksom följa upp med det där. Mm. Ja, vi lägger en utgångsetta så får vi se, det kommer att bli väldigt mycket utgångsrader det blir, blir billigt den här raden som vi lägger ut i... Som är lite sådär utgångstankar då. Sen har vi faktiskt en En, en Bundesliga -match, alltså match är 12. Som spelas på söndag. Eh, till och med på yeah. måndag... Spelas den fan med det All nio. Oj, den går ända till måndag kupongen eller? Kupongen har gått måndag, så det här är måndagsmatch till och med. Ja, så då har man möjligheter att säk säkra, om man skulle vilja det i alla fall. Ja, okej, okay, det är två matcher Nej. på måndagen. En 18, ja precis. Det, här är en, en, det är två matcher på måndagen dock. Det är en 18, den här matchen, nummer 13 då, Lingby-Köpenhamn. Ni gjorde ju Köln med väldigt besvikna sen, besviken senast, eh, ja. ni hade spikat dem och, och även Leipzig gjorde med besviken och ja. båda lagen hade, gjorde väl en ganska dålig insats, så att... Eh, men men Köln, så... Köln, Köln, även matchen innan som jag tittar på låg de under med 2-0 med tre minuter kvar och mm. lyckades komma tillbaka då. Och då missade mm. stjärnan ut. Han missade straff i den matchen och sen nu senast missade han också straff i ett mycket avgörande läge. Mm. Så han, han, har, han har fått slå straffarna och de har ju den här forwardsstjärnan mm. Mm. Och Den första matchen då ut fick ta straffen. Så, så det började med att Cordoba tog upp bollen. Jaha. Ja, ja, men, men fick vika ner sig. Och så missade han två så, straffar efter det. Ja, men sen, sen gjorde Cordova också 2-2. Antingen gjorde han 2-1 målet ah, eller 2-2 okay. målet i den matchen, i, i 91 uh, och, uh, och sen i andra matchen här då, så får de straff igen. Mm. Och då är det Ut igen som tar den och missar igen. Det, det tycker jag är liksom intressant, liksom hur han... Mm. Det är märkligt alltså. Och så, så de, de, de har ju inte imponerat i de här matcherna heller. Så att, så att här, här är Jag sträckar definitivt från höger sida på Leipzig mm. Även om de inte vann hemma nu senast så... så ja, de gjorde svagare insatser. Ja. Men, men matchen föregående var ju... Vad säger du fem... De Foppa då liksom? Nej, nej, alltså... Alltså det, det svensk media håller på och skriver om. Som, som Foppa som stjärnan och allt vad det innebär. Alltså han är ju inte, det handlar ju inte om skador och så. Visst, han, är, han går ju sönder lätt men, men, men den här tränaren då som plockades från Hoffenheim, eh, han är ju petad. Svårare än så är det inte. Han är inte mm. aktuell i, i det här ordinarie Leipzig. Som, som, de hämtade ju den här kroaten från Zagreb, du, Olme, mm. som, som är en av favoriterna. Och, och överlag så har ju Leipzig varit riktigt bra. Alltså de är ju en, en topp-topplag i, i upplagan. Eh, och, och imponerar. Alltså de har starka lagdelar och där är, Foppa är liksom spelare nummer 13-14 i truppen och får spela en kvart. Och, och jag tror inte han kommer bli kvar i Leipzig när säsongen är slut. Men det är ju intressant att se, var han hamnar alltså. Hur stor klubb kommer han... Ja, han är väl också... Var är han 29 eller vad är han? Uh, något sånt, va? Jag tror det. Han, han har ju ett stort kontrakt till, men samtidigt just att han, att han går 28. sönder. Ja. Han fyller 29 år. Ja, han kommer ju ha ett stort kontrakt till mm. här framför sig. Och det är ju frågan hur, hur, hur bra det kommer bli och uh, vart det kommer bli. För det är ju ekonomin som också spelar in. Mm. Ja, men Det ska bli intressant att se vart han hamnar i alla fall. Men, men jag är lite tveksam alltså. Han, han, han går sönder väldigt lätt och, och är borta en månad, tre veckor och tillbaka. Det går lite för mycket fram och tillbaka med Foppa just nu. Mm. Men vi sätter en nu där så får vi se lite. Just nu har vi en bild rad på 81 spänn så att vi har råd och gardera till Men vi, vi, det är lite, lite såhär Genomsnack bara det här. Och sen har vi Lyngby mot FCK, det är samma sak där att den undercheckad tvåa men, men också lite så här sirenvarning på den. Ja, precis. Många, många kommer väl spika Köpenhamn men, men jag tycker ju någonstans att uh, Köpenhamn inte längre de är inte så dominanta som de har varit normalt i Danmark. Mm. Även om de liksom har rutin från Europa och gör det, gör det bra ifrån sig ute i Europa. gick vidare från gruppen. Och, äh, men men äh, i ligan så knackar det alltså. De är långt, långt efter Mytjyland. Men, men äh, ja, det, det är en svår match, tycker jag. Alltså. Många kommer att spika Köpenhamn, som sagt. Men en liten varning här, alltså. Man, mm. Uh, Utgång tvåa och sen samma sak där, följa lite. Jag, jag, jag tänker att det här kan vara en man, man ska välja, på måndagen där, Det kan man välja en av två och spika till exempel. Så, så har man ett läge på 13 så kan man ju säkra av lite och hoppas på att det skräller mm. den andra liksom. Uh, någon sån variant kanske då på, på de sista två matcherna. Det, det, det gör man ju som man vill men, men det kan ju vara en bra taktik. Uh, bra! Då, då hade vi, vad, vad, ska vi sammanfatta lite bara så här, vad har du för, vad, vad är dina starkaste idéer då inför, ja, men tidiga vi... idéer som man säger? För det, det, ja, vi så... kör ju spelarvärldar imorgon, påminner igen om det, och då går vi igenom åldersförändringar, eh, vi går igenom liksom, eh, vi gör lite, vi gör, kommer göra lite tillsammanslag tills, eh, so, som vi kör, det, live livestreamade förslag och sen så njuter vi lite av fotbollen, kollar på travet och eh, vinner miljoner på Elitloppet etc. Mm. Nej, men om man, om man bortser från, från match nummer ett nu då, som, som vi pratar om, då, den 12-rätterskupongen, 12 liksom. mm. så, så ska vi plocka fram lite andra då. Som Hertha Berlin har imponerat. Jag tycker det är en bra spik just nu och jag vill att det ska smälla i match nummer sju, Paderborn-Dortmund. Där hoppas jag på en riktig praxgräll. Eh, och, och sen då om man ändå ska spika en favorit så känns Hamburg som en, en riktigt bra spik på kupongen. Eh, och, och även då Leipzig. Eh, mm. Det är lite mina, jag, jag tror att det kommer att se ut så. Vackert. Mm. Eh, mm. Då säger vi tack och så får ni gärna komma med lite feedback vad ni tyckte om det här formatet och vad vi skulle göra annorlunda i framtiden. Så ses i imorgon på streamen twitch.tv slash the cabin, som vanligt. Ha det gött allihopa, så ses vi. Ha det bra, hej.